Hej på er och välkomna till den här säsongens första vlogg från sommarstugan. Alltså det är så härligt att få börja på säsongen här. Vi var ju hit för någon dag sedan och städade lite inuti stugan. Men det är fortfarande hur mycket som helst att göra på gården. Det är ju alltid det inför varje ny säsong. Den här platsen är omgiven av träd och löv, liksom lövträd, så att det är ju tonvis av löv på marken som ska krattas upp, eller jag har också en sån här uppsamlare bak på gräsklippartraktorn som jag kan samla upp löv med, och våren har ju anlänt hit till oss ovanligt tidigt faktiskt, så att marken och löven är förvånansvärt torra redan att samla upp med klipparen. Ja, alltså en del år så brukar det ju typ vara snö kvar ännu. Så jag är faktiskt jätteförvånad över hur snabbt våren har kommit. Men jag klagar verkligen inte. Det är så skönt när det börjar vara liksom lite varmare väder och man vill börja vara utomhus lite oftare. Ja. Så det ser kanske lite så här ovårdat och naket ut här på gården ännu, som vanligt. Ni som har följt oss och vår kanal och våra tidigare vloggar härifrån så vet kanske hur eländigt det brukar se ut den här årstiden här vid stugan. Men framåt sommaren så ska det väl bli lite bättre. Vi tänker att vi ska spendera vårt första dygn, eller vår första övernattning här faktiskt för den här säsongen, och tänker att vi i lite sakta mak ska börja på att reda upp här efter vintern. Jag tror att vi ska fortsätta lite med att reda upp på gården, kratta lite löv och sånt. För det är, som du sa, alltså jättemycket löv. Alltså jag vet inte om jag har sett någon annan som har så här mycket löv på sin gård hittills. Jag vet inte om jag har sett det. Det är faktiskt massor. Så att, det är väl lite det vi kommer att hålla på med. Det är som sagt lugnt i vinden, soligt och fint, lite svalt kanske i vinden idag. Jag tror att det blåser nordlig vind, så att det är inte riktigt lika varmt som de tidigare dagarna som det har varit hittills i vår, men ändå väldigt skönt att vara här. Men först tänker jag att vi går in och får i oss lite lunch helt enkelt innan vi fortsätter dagen. Vi har med oss tortilla som hade lämnat över från tidigare i helgen, så vi tänker att vi ska äta det till lunch nu. Det blir ganska mycket på den här, så jag tror inte att jag viker ihop den som en klassisk tortilla, utan det blir att äta den lite som en pizza nästan. Första gången på stugan, det här blir första lunchen för den här sommaren på stugan, jättemysigt. Så där, nu blir det kanske lite konstigt motljus i den här vinkeln, men jag tänkte visa lite. Vi har börjat på med gräsmattan och det är ju redan ganska mycket bättre än innan, även om det finns mycket arbete kvar. Ja, alltså jag tycker det blev jättebra redan. Men det finns ju en del löv kvar, men vi har en riktigt bra början skulle jag säga. Riktigt härligt att få någonting gjort. Ja, fin dag. Ja, man blir så pigg av det här vädret och av att vara ute och göra någonting. Alltså det är riktigt härligt. Jag tror att jag ska ta mig an grillen som nästa lilla projekt. Vi har väl tänkt grilla någonting ikväll, och
den behöver sig en liten omgång puts för att komma i form. Och jag tror att jag ska ta med hundarna på en promenad ner till älven, för det är någonting som jag alltid brukar göra när vi är här. Ja. Att gå ut och gå till älven. Tycker det är jättemysigt. Jag tror du får ta kameran med dig under tiden, så putsar jag grillen lite. Så får vi se vad vi gör. Fortsättningen av dagen och kvällen. Helt enkelt. Börjat blåsa lite smått, men vädret är fortfarande väldigt fint. Det blev så att jag tog bara med Nemo på promenaden eftersom Ninni har varit lite förkyld under den senaste tiden, så vi undviker att ta med henne på längre promenader därför. Har vi grillat lite och ska få i oss lite god middag. Vi har lagat biff, så har vi lite sallader till och batong. Så det här ser ju riktigt gott ut tycker jag. Den här stugan bakom mig så har ju funnits här sedan början av 1900-talet. Det är min farmors hemgård och den där stugan är kanske inte så jättebeboelig längre, men den står kvar här på området. Den har faktiskt befunnit sig nere vid älven en bit härifrån. Den byggdes där som brovaktarstuga faktiskt, så att någon har bott i den där och fungerat som brovaktare över älven för långa tider sedan, någon gång vid sekelskiftet 1800-1900. Alltså jag tycker det är jätteintressant med gamla hus och deras historia. Ja, så den där är faktiskt hitflyttad i början av 1900-talet och uppbyggd. Det är en stockstuga, men den är rappad så här på utsidan, alltså med puts, så att den har fått sin vita yta. Men nu börjar den se väldigt förfallen ut, men vi försöker i alla fall hålla gården i schack och tycker om att spendera tiden här. Vi ägnar oss åt lite scrapbooking ikväll. Riktigt mysigt att sitta här vid stugan och fixa lite i vår scrapbook. Ni ser, vi har väldigt kaos här på bordet just nu och håller på och fixa lite sidor i den här boken. Vi har ju faktiskt hållit på och fixat i den här scrapbooken väldigt länge, så vi brukar passa på ibland och ta lite stunder då vi jobbar oss framåt på den och har det lite mysigt och lägger till lite bilder och texter och klistermärken och sånt. Det är riktigt roligt att bevara sina minnen på det här sättet och inte bara liksom digitalt, tycker jag. Här har vi också tillägnat några sidor till vår YouTube-kanal och lite från då vi började på med YouTube. Och vi har också några sidor som vi håller på med. De är inte riktigt klara än, som är lite också om vår YouTube-kanal, men kanske främst om spökjakt. Lite minnen från olika platser vi besökt. Borgvattnets prästgård. Lite fler bilder från prästgården och mer spökjakt. Ja, riktigt kul.
har blivit en ny dag. Det är måndag morgon och jag är ute på en liten promenad med båda hundarna. Vädret är fortfarande väldigt fint idag och det var alltså jätteunderbart att vakna upp vid stugan i morse. Det känns verkligen som att våren är här och sommaren inte allt för långt bort. Vi har tänkt att vi vill förnya oss lite här inne i stugan och vi har faktiskt köpt lite nya tavlor och motiv faktiskt under fjolåret som jag tänker att vi kanske ska ta och uppdatera oss med. Det här pusslet har vi ju själv byggt och lagt upp här, men det börjar ha några år på nacken och ramen hänger lite och så vidare. Så jag tänker att vi ska testa om vi vill förnya oss med nya motiv på den här väggen och eventuellt lite andra motiv på andra sidan stugan också. Så vi får se hur det blir. Nu har vi lagt upp en klocka också här ganska högt uppe på väggen. Vi har ju ganska många detaljer i just den här liknande färgen som klockan är, så vi tyckte att den passar bra in här i stugan. Vi har också satt upp, eller tillbaka, de här marina tavlorna som vi också har haft här tidigare, men vi har tillfälligt haft ner dem för att vi har satt upp en till sån här kökshylla som matchar den som tidigare har funnits här. Vi har också byggt, om inte vi har visat det tidigare i någon vlogg förra säsongen, så har vi också gjort en ny en liten köksbänk i samma stil som vi har tidigare här. Så vi har byggt in kylskåpen så vi har fått lite mer arbetsyta där. Vi har också gjort likadant här vid spisen. Ny arbetsyta åt spisen och fått mikron dit. Så all bänkskiva i samma stil nu då. Den här spisen är inte längre i det bästa skicket, så vi ska se om den här blir utbytt någon gång. Men vi har ändå gjort liksom en liten uppdatering på köksbänken för att det ska matcha lite mer. Här har det redan börjat komma upp lite gräslök, men vi behöver dock rensa i de här odlingslådorna. Hoppas vi syns, det är lite skuggigare på den här sidan om stugan just nu. Klockan närmar sig 8 och jag tror att vi är på väg att börja packa ihop för den här gången och åka hemåt. Ja, precis. Vi tänkte att vi åker hem nu till kvällen för vi har en del jobb att ta tag i redan från morgonen imorgon. Så ja, vi åker väl hem. Vi ska börja packa ihop våra grejer och sånt. Men vi har fått en hel del gjort tycker jag under det här dygnet, 1,5 dygn som vi har spenderat här. Inte första gången, men första natten på stugan för den här säsongen. Så det var väldigt skönt och avkopplande att få det gjort. Och ja, fortfarande finns det massor att göra här på gården. Men jag tycker att vi har kommit en hel del liksom, långt på vägen redan. Ja, det tar ju nästan aldrig slut. Eller det tar väl i princip aldrig slut på grejer att fixa och göra på gården. Nej. Men vi tar lite i taget så blir det bättre och bättre. Ja. Nu blir det lite reklam kanske, men vi har ju faktiskt också nyligen öppnat vår webbshop, så ta och kika in den om du är intresserad av lite de produkter som vi har där, armband och lite smycken och kristaller och stenar och sånt, så ta och kika in dem. Jag gör det. Vi jobbar ju hela tiden med olika paranormala teman och det där är ju ett komplement som vi tycker är jättespännande att hålla på med. Jag tänkte att jag också ska passa på att berätta en ganska intressant grej faktiskt som lite rör det paranormala och den här platsen. För att
den här stugan som ni ser i bakgrunden, så för någon säsong sedan, sent på kvällen, jag tror det var runt 11-12 kanske. Ja, det var nog det. Så gick vi ut ur den här mindre stugan hit på gården för att gå på dass för natten och göra oss klara. Hela gården var täckt av någon sån här mystisk dimma, alltså en dimma som låg liksom väldigt lågt över hela gräsmattan. Och det var annars väldigt lugnt och klart, men det hördes klassisk musik. Alltså det var jättemärkligt, för man kunde liksom inte avgöra varifrån ljudet kom. Alltså det var jättesvårt. Det var otroligt märkligt. Ja. Det gick inte att säga från vilket håll ljudet hördes. Nej, vi stod här på gården båda två och försökte lyssna att vem spelar klassisk musik den här tiden på dygnet så här tydligt. Men det gick inte, alltså det var inte liksom en inspelning, det var liksom live, klassisk, tydlig musik, stråk, liksom ni vet, klassisk musik. Ja, alltså Men det logiska hade ju varit att det hade kommit liksom från någon gård i närheten. Men det var ju som sagt så märkligt, för det gick inte alls att säga att det skulle ha kommit från ett specifikt håll. Nej, verkligen inte. Alltså det är svårt att förklara så här på video kanske hur man upplevde det i stunden, men det var en väldigt märklig upplevelse verkligen, med den här dimman som låg över gården och den här klassiska musiken samtidigt. Det blev en väldigt surrealistisk känsla, och det intressanta är att en tid efteråt så berättade vi det här för mina föräldrar, för att vi tyckte att det var lite märklig upplevelse. Och de hajade till och berättade att den här stugan i bakgrunden blev faktiskt uthyrd under en sommar för väldigt många år sedan. Jag vet inte om det var på 1970 eller 80-talet, men det började vara väldigt länge sedan. Åt ett par avlägsna bekanta som spenderade sommaren här i den här gamla byggnaden, medan den ännu var liksom i sånt skick att det gick att bo i den på ett vettigt sätt. Och de hade faktiskt också berättat precis samma upplevelse, medan de en gång under den sommaren som de spenderade här, att det var en sen kväll och de gick på dass och hela gården var täckt av dimma, och de förundrades över den klassiska musiken som inte gick att liksom peka på varifrån kommer den och vad beror den på. Alltså jättekonstigt att någon för så många tiotals år sedan hade liksom en likadan upplevelse. Det tycker jag är väldigt speciellt. Verkligen. Man undrar ju vad det berodde på, och att det var liksom samma typ av upplevelse. Och det här var ju någonting som vi aldrig hört om tidigare när vi själva liksom var med om det. Så det här var ju väldigt intressant för oss att få höra att någon hade varit med om någonting som var så liknande det som vi fick uppleva. Ja, och kanske främst känslan kring händelsen, att det var så märkligt och surrealistiskt, liksom drömlikt på något sätt. Ja, det var en väldigt speciell känsla. Så vi har ju undrat om det finns energier här på platsen eller kopplade till huset. Vi vet ju inte, vi har faktiskt inte testat något verktyg inne i stugan eller här på gården. Kanske är det någonting som vi gör någon gång. Eventuellt, för att huset i sig och platsen har ju en intressant historik för oss. Så det skulle vara ganska intressant att eventuellt ta reda på, men det har vi ännu inte gjort. Men jag tänkte att jag ville berätta den där lilla händelsen i alla fall, för att den är ganska intressant också ur en paranormal synvinkel. Och som sagt, det finns en intressant historik kring det här huset också. Så om ni vill så kan vi berätta lite om själva huset någon gång kanske i någon video. Men jag tror att vi börjar avsluta den här lilla stugvloggen här för den här gången. Hoppas att ni har tyckt om att följa med. Inga fancyga saker, inte så hemskt mycket som har hänt den här gången. Men jag tänker att det var kul att ta med er på en liten stugvlogg på första övernattningen här
för den här säsongen. Det är ju alltid speciellt när man tillbringar första natten för säsongen här. Ja, men glöm inte att prenumerera på kanalen om du inte redan gör det och gilla jättegärna videon. Och lämna en kommentar också, det tycker vi om att läsa när ni skriver och frågar eller berättar någonting eller sådär, så gör det jättegärna. Och så kikar ni in webbshoppen också. Hej då! Så ses vi nästa gång. Hej då!